Han och Rugal. Gamla killar han var. Nu ska vi se här. Fina grejer. Så jag bara ska behålla mitt förstånd här. Så ska vi ta någon sån här. Ja, det blir det här. Så jag slipper gnälla om att jag inte kunde köra upp. Nu jävlar, jag har en köra upp. Ja, då vet jag, då är det dags att lägga ner alltså. Då är det fan kört alltså. Safe, y'all. Thank you.
Gorbal. Så på den sak. Om det är det här så kan jag få liv. Nej, det kommer jag inte, absolut inte. Jag menar bara två kan bli jättebra. Så, nu ska vi se. Jag blir glad om det här funkar, jag tror nu. Vi får se. Jag kan inte se den här rundan, men vi får kolla en sån. Så, yes, det är massor. Ja, det är hårda bud. Det är inte lätt att vara en fighter. Köksbettet. Snabbt. Ja. Ja, det var lite för, jag gjorde det lite för crazy snabbt alltså. Varför iTrift, det är så sällan man får in det på, eller sällan, jag brukar inte få in den på, alltså när det är väl i luften, utan det brukar vara typ, alltså från marken alltså. Vilket gjorde att det flög ju svina upp. Ja. Precis. Som en spel. Thank you.
längre på. Det är typ helt. Man kan inte ha allt. Alla kan inte vara gnodig och ha gnodig. Don't get me started. Det roliga är att det finns av toppspelarna i USA, en av toppspelarna som spelar Balrog, han switchar till Phalon, typ en av världens bästa Vipers, han har switchat till Phalon, typ alla vill vinna årets Evo, typ alla kommer, du kommer vara Phalon, bara. Han har typ en dålig matchup, riktigt dålig matchup, men det är typ that's it. Annars har han liksom inte någon nackdel eller fördel. Men... vad sa du? Oj, det är någon som är, det är någon sån här konstig skäck, det är typ Viper som är konstigt. Är det guide? Kanske det. Fan. Annars är det typ 5-5 eller något annat. Eurovision och slå på annat eller? Blir råd eller? Mm-hmm. Du fick. Kommer igen. Kraften var sav i ansiktet på. Fuck you! Va? Du kommer dit. Du kommer dit när han sjunger det där, kastar wasabi i ögonen på honom. Jag fick herpes av dig, så går du därifrån.
vattnet. I can see my toes. Kastar som satan. Hans Rufus. Det är en insane kast. Makoto, du har ett kast. Nej, det har jag inte.